Hej, jag heter Andreas Jakobs. Jag är VA-projektör i Täby kommun. Välkommen hit till den nya Ängsholmsdammen i Gribbelund. Det regnvatten som rinner ner i rännstensbrunnar för med sig en hel del föroreningar från gator och torg. Och de här föroreningarna rinner så småningom ut i våra sjöar och vattendrag. Då behöver vi anlägga dagvattendammar för att det här ska tas om hand. Dagvattendammarna fungerar som en liten sjö som tar hand om föroreningarna innan vattnet leds vidare ut i den riktiga sjön. Dammanläggningen är indelad i tre delar. Först en fördamm med ett par djupare delar som gynnar sedimentation av grövre partiklar. Därefter kommer en våtmarksslinga med grunda förhållanden där våtmarksvegetation och mikroorganismer ska ta hand om finpartiklar och lösta ämnen. Slingan är cirka 7 meter bred och 200 meter lång. Slutligen en mycket speciell reningsdamm som är tänkt att filtrera bort det mesta av kvarvarande partiklar. Här i steg 3 vill jag testa om det inte går att öka reningseffekten rejält med ganska enkla medel. Allt vatten som kommer in i den här dammen, det silas ner genom en halv meter sand och grus innan det samlas upp i dräneringsledningar och förs sedan ut till sjön. Att rena vatten genom sand är en beprövad teknik, men så vitt jag vet har det inte gjorts i den här skalan förut och inte på dagvattenrening. Nu återstår det att få vattnet analyserat och anläggningen utvärderad så att vi tillsammans kan förbättra den här tekniken. Vi hoppas och tror att det här kommer att falla väl ut. Det är så här vi anlägger andra generationens dagvattendammar.